Hej och välkomna till JD Music. John heter jag och idag ska jag berätta om Power Dynamics BT10 som är ett väldigt litet slutsteg med Bluetooth. Och det är nästan så litet så det är oförskämt. Nu var det ju ett tag sedan vi senast laddade upp ett videoklipp och det beror bland annat på att vi har byggt den här studion så att vi lättare kan spela in våra videoklipp. I förpackningen sen så får man med en manual, alltid bra att ha, och så får man med en 15 volts strömadapter som driver slutsteget. Och förstås själva slutsteget. Det är verkligen litet. Väger ingenting. Intressant. Det här slutsteget kan driva två högtalare, vänster och höger stereo, och effekten som går ut är på 2x15 watt. Med 8 ohms högtalare. Framför mig nu så har jag två stycken passiva högtalare från Power Dynamics. De är på 8 ohm och jag vill minnas att det här är 5,25-tumsmodellen. I vilket fall som helst så ska vi börja med att koppla in högtalarna innan vi ansluter den till sin strömkälla. Då börjar vi med att skruva upp högtalarterminalerna. Öppna upp dem. 4 stycken. Det är alltså plus och minus för vänster högtalare och plus och minus för höger högtalare. Nu använder jag en högtalarkabel från Profon. Alla högtalarkablar har en märkning på den ena kabeln, på den ena ledaren. I det här fallet så är markeringen i form av text. Så då vet vi att vi använder den för plus. Förr så var i stort sett alla högtalarkablar som följde med såna här konsumentprodukter i stort sett alltid svart och röd. Det gjorde det ju väldigt enkelt att koppla in saker. Svart kabel till svart terminal. Röd kabel till röd terminal. Det var goa tider. Sen ansluter vi höger högtalare. Så där, då ska det bara vara att koppla in den till elen. Då kör vi. Så där, då var den inkopplad. Då ska vi bara gå in på inställningar. Vi ska gå in på Bluetooth. För mig så dyker den upp som Power Dynamics. Så vi väljer den. Och nu ska vi skriva in en kod. Koden är 1234, eller för att göra det enkelt, 1, 2, 3, 4. Koden står här på slutsteget och i manualen. Där fick vi en liten notis om att den är uppkopplad och redo att användas. Vi kör igång låten Leaning to the Upside med Ron Gelinas. Lite hög volym det där. Vi testar första volymsnäppet på surfplatten för att se hur ljudet låter. Ja. Ja, men det låter ju bra. Jag tror inte att jag kommer kunna testa de här högtalarna på full volym. För jag är lite osäker på om mikrofonen kommer klara av att fånga upp det här. Än värre så tror inte jag att YouTubes komprimering kommer att tillåta det. Men vi testar. Halv volym. Det där var alltså halv volym. Jag ska testa att dra på fullt en gång för att se hur det låter. Lomhörd! Du hör till yrket! Det är ju verkligen svårt att tro att det som kommer ut bara är 15 watt per högtalare. Vad som är ännu svårare att tro det är att det kommer ut från den här lilla prylen. Nu testar jag ju den här låten med Ron Gelinas Leaning to the Upside. Och det gör jag för att den musiken är väldigt hårt komprimerad och ligger väldigt högt upp. Alltså det vill säga om jag spelar upp den här låten på surfplattens högsta volym så är det i princip det absolut högsta ljudet jag kan få ut och
ingen annan låt kommer att låta lika mycket. Så att det är en bra låt att testa utrustning med, tycker jag. Sen är det alltid svårt att förmedla ljud från högtalare genom en mikrofon när man står i en studio så här. Som det är så mycket annat som spelar in, till exempel vilka högtalare just du lyssnar på och hur de låter, eller om du sitter med hörlurar. Nu är det inte högtalarna vi är här för att prata om, utan det är ju det faktum att den här lilla prylen som så lätt skulle kunna gå och bygga in och gömma undan någonstans kan producera det här ljudet. Det är faktiskt ganska enastående. Ska testa lite till. Oj. Nu skulle vi ansluta en annan enhet till det här slutsteget, till exempel den här telefonen, så kan jag ju inte göra det så länge surfplatten har en anslutning. Men om vi säger att jag går härifrån med surfplatten, jag inaktiverar Bluetooth. Det där pipet betyder att den har släppt Bluetooth-anslutningen. Om jag nu går in på Bluetooth på telefonen så dyker högtalaren upp. Där är den. Om vi nu säger att jag skulle vilja återansluta med iPaden igen och jag kommer inom räckvidd, vi aktiverar Bluetooth, då händer det inte heller någonting. Det kan ju vara så att du vill lyssna genom slutsteget och högtalarna på morgonen, men sen går du ut från huset. När du sen kommer tillbaka till huset igen så vill man ju kanske inte nödvändigtvis att din enhet, säg om det är en telefon, så vill du inte att den per automatik ska koppla upp sig mot högtalarna så fort du kommer innanför dörren. För då kommer i så fall ringsignaler och notifikationer och sånt börja låta i din ljudanläggning, och det vill man ju gärna inte. Så om man då vill ansluta till högtalarna igen så får man gå in på Bluetooth. Hitta högtalarna i listan och trycka på anslut. Där är det. Det kan hända att man behöver ansluta via PIN-kod igen. Nu behövde inte jag ange PIN-koden eftersom iPaden var den senaste enheten som kopplar upp. Och jag skulle vilja gissa på att den kan spara upp till 10 enheter. Och då behöver man inte ange PIN-koden igen. Men en liten brasklapp. Det där med 10 enheter är en vild gissning från min sida. Och det är för att det brukar vara standard. Men den är ju verkligen otroligt användarvänlig. Mycket lättare än så här blir det inte, att bara koppla in och det funkar på en gång. Det är fantastiskt. Jag gillar sånt. Och det tror jag att många andra också gör. Och storleken, tillbaka till det, alltså den är ju pytteliten. Det kanske finns några av er som vill känna till vilket frekvensomfång slutsteget kan spela upp musik i. Och då är den specificerad från 80 Hz till 18 000 Hz. Det betyder ju förstås att du inte kan driva en subbashögtalare med den här, men det är inte syftet med den. Så ett par vanliga fullregisterhögtalare, och det klarar jobbet, och det gör den ju alldeles utmärkt. Med bravur skulle jag vilja säga. Det var allt för den här gången. Ni får väldigt gärna gilla den här videon och följa vår YouTube-kanal. Så får ni ha det så bra.